Hej och välkommen till en presentation av passet Federerad provisionering som genomfördes på Skolverkets tekniksnack den 11 mars 2020. Mitt namn är Rasmus Larsson och jag kommer från Internetstiftelsen där jag arbetar med tekniska frågor avseende våra identitetsfederationer. Och här kommer vi tala om federerad provisionering i skolfederation. Syftet med denna presentation är att redogöra för tekniken runt federerad TLS-autentisering för att möjliggöra provisionering i skolfederation. Under förmiddagens pass som ligger ute på skolverket.se så presenterade jag och min kollega Eva skolfederation både inloggningen och provisioneringen. Det här kommer vara en teknisk fördjupning i den federerade provisioneringslösningen. Förmiddagens pass finns publicerat på skolverket.se och länk finns i beskrivningen till videon. Och ett syfte är att visa på hur den här tekniken kan användas för att säkra provisioneringen då till Skolverket, det vill säga från skolhuvudmannen att kunna skapa upp och hantera ens elever och personal i Skolverkets tjänster, exempelvis för åtkomst och förberedelser inför digitala nationella prov. Under passet mottogs även frågor och synpunkter som även dessa är publicerade på skolverket.se och länk till dessa frågor och svar finner ni också i videons beskrivning. Så först en kort repetition från förmiddagens pass. Den autentiseringsmetod som används är ömsesidig TLS-autentisering eller Mutual TLS Authentication. Och den går kort ut på att anslutande part, det vill säga klienten, och mottagande part, servern, har var sin uppsättning av certifikat för att kunna autentisera varandra. Så servern litar på klientens certifikat och klienten litar på serverns certifikat och då är båda parterna autentiserade. Efter autentiseringen är genomförd kan man utbyta de transaktioner som önskas helt enkelt. Denna autentiseringsmetod är den som ligger till grunden till specifikationen för federerad TLS-autentisering. Det federerad TLS-autentisering är kort ett tunt lager infrastruktur som då beskriver hur dessa klienter och servrar kan autentisera varandra på ett federerat vis. Och det är Mutual TLS som används i denna federation då. Den är oberoende av vilken typ av information som kommuniceras efter autentiseringen är genomförd och även i vilken riktning den kommunikationen går, exempelvis om man skickar data eller om man hämtar data. Den är skriven av Stefan Hallén här på Internetstiftelsen tillsammans med Jakob Schlüter från Kirei och den finns på GitHub, så kom gärna med synpunkter på den här specifikationen, de mottages tacksamt. Det den här specifikationen kort beskriver, det är en modell där federationsoperatören tillhandahåller ett metadataregister som då är en form av tekniskt medlemsregister som i sin tur beskriver medlemmars olika klienter och servrar. Dessa klienter och servrar använder sedan metadatat för att kunna autentisera varandra och så att man sedan kan genomföra de transaktioner man vill över en säker kanal då. En tillämpning av den här specifikationen inom skolfederation heter kontosynk. Och den går ut på att få till den här ömsesidiga säkra autentiseringen innan skolfederationsmedlemmar kan skicka SS12000 information mellan varandra, som exempelvis användarkonton. Kontosynkproduktion sattes i november 2019 och Markaryds kommun blev först ut, så en liten shoutout till Markaryd. Kontosynk, eller egentligen federerad TLS, kompletterar SS12000 i det att man får säkerställda organisationer eftersom vem som helst inte får bli medlem i en federation och man måste genomgå en viss kontroll över att det är rätt organisation bakom, så kan varje medlem lita på att det är rätt organisation som står bakom en klient eller en server i federationen.
Även kanalerna blir autentiserade och säkrade. Informationsmodellen och överföringsgränssnittet, det löser ju SS12000 sedan innan. Men det är ett bra komplement. Modellen för federerad TLS och i kontosynk, den liknar väldigt mycket den som finns idag för samhällsfederationen i skolfederation. Där alltså skolhuvudmän och tjänsteleverantörer har sitt egna medlemsmetadata som beskriver tekniska egenskaper kopplade till sin roll i federationen. Varje medlem levererar upp sitt metadata till federationens centrala metadataregister. Federationen aggregerar och signerar det här metadatat och publicerar sedan ut den centrala metadatafilen på en externt åtkomlig webbsida. Och den innehåller ju då alla medlemmar i federationen. Och även då digitala nationella prov kommer komma där. Sedan litar varje medlem i federationen på denna centrala metadatafil. Och får därmed alla uppdateringar som behövs. Eller som genomförs från olika medlemmar. Så att man inte behöver skaka hand i någon citationstecken med varje medlem vid varje given förändring. Utan det räcker med att lita på federationens centrala metadata. Medlemsmetadatat beskriver ju ansvarig organisation och även organisationsnumret. Vilken roll organisationen verkar som. Då klient eller server är här rollerna då. Utfärdande certifikat och certifikatsinformation. Tekniska förmågor och tekniska ändpunkter. Igen väldigt likt konceptuellt det som samhällsmetadata beskriver. Och federationsmetadatat är egentligen då bara en samling av alla medlemmars metadata som sedan federationen signerar och publicerar. Och det finns även viss reglering runt hanteringen av federationsmetadata som hur länge är metadatat giltigt? Hur länge får man cache det lokalt innan man måste hämta en ny kopia av det. Det ska ske med automatik förstås. Så, en beskrivning av rollerna i kontosynk och federerad TLS. Kort och gott finns det två roller. Det är en klient och det är en server. Och någonstans sammanfattningsvis kan man säga att klient är en part som initierar anslutningen till en server. De här rollerna är inte bundna till huruvida man är skola eller tjänsteleverantör, utan beroende på kontext kan skolhuvudmannen agera klient eller server och tjänsteleverantören kan agera klient eller server. Exempel på det är ju skillnaderna i SS12000-versionerna. Den som är ute nu, SS12000:2018, där är skolhuvudmannen klient och tjänsteleverantören agerar server. I SS12000:2020 så kommer det sannolikt bli så att skolhuvudmannen kommer agera server och leverantören klient. Och här är det en skillnad i att skicka och att hämta data lite grann. Så i senaste SS12000 där hämtar tjänsteleverantören information från skolhuvudmannen istället för att skolhuvudmannen skickar det oombett till tjänsteleverantören. Viktiga komponenter i metadatat. Här kommer vi in på tekniska detaljer avseende de egenskaper som finns i metadatat som beskrevs i tidigare slide. Det finns ett antal olika claims i metadatat. Vissa obligatoriska, vissa valfria och lite mer nice to haves. Entity ID är en globalt unik identifierare för just den här för just den här entiteten som det då heter. Och det får inte förekomma några former av krockar på Entity ID, utan det ska vara globalt unikt. Clients och servers, det beskriver vilken roll man har i federationen. Är man klient eller är man server? Base URI är den URL som ska användas för att etablera en anslutning till en server.
Pins är en lista över public key pins. Det används för anslutning och identifikation av en anslutande klient. Issuers är en lista över godkända certifikatsutgivare för entiteten. Vidare, tags beskriver serverns funktionalitet. Exempelvis, vad har vi för tekniskt stöd här? Är det en skim server? Är det en SS12000? :2020 server. Det finns många möjligheter att använda tags som man ser det. Organization är namnet på organisationen som äger entiteten, och organization ID är organisationsnumret i formatet. Nedan med landskod och sedan 10 siffror av organisationsnummer. Så ett exempel på metadata. En tydlig skillnad här gentemot sammelmetadata är man kan se att här är det JSON-format istället för XML-format. Så det är lite, beroende på hur man ser på saken förstås, men det är lite enklare att läsa ut metadatat. Även om det kanske inte är särskilt läsbart i sig för det mänskliga ögat. Det vi ser här, det är ett exempel på ett klientmetadata. I fetstilt så ser vi att clients-delen finns. Och där har vi en beskrivning över vad det är för typ av klient och vilken public key pin som används för den här klienten. Utöver det så finns entity ID med, den unika identifieraren, och organisationsinformationen i form av vilken skolhuvudman det är och organisationsnumret. Och sedan vilken lista över betrodda certifikatsutgivare ska tillåtas. Certifikatet är förstås förkortat. Ett server-metadata skiljer sig inte jättemycket. Det är den här servers-komponenten som ersätter clients-komponenten. Och där är det några, där är det två taggar till som tillkommer då. Base URI. Vart ska man vända sig för att etablera en anslutning mot servern? Och tags då, som beskriver serverns egenskaper. Här har vi en server som är enligt EGIL-profilen. Så hur gör man då för att etablera en anslutning till digitala nationella prov som skolhuvudman? Hur kan man använda den här tekniken för att göra det? Jag tänkte att vi skulle gå igenom själva anslutningsförfarandet lite steg för steg. Utan att gå in för mycket i detaljerna runt hur själva TLS-handskakningen går till. Kort och gott måste vi tänka ut, okej, men under vilken kontext kommer anslutningen att ske? Här utgår vi från nuvarande version av SS12000, SS12000 2018, då, där skolhuvudmannen är klient och digitala nationella prov där borta kommer bli server-mottagande. Vid SS12000 2020 så kommer sannolikt rollerna vara ombytta. All right. Till att börja med måste varje skolhuvudman då ta fram någon form av medlemsmetadata för sin klient som beskriver säkerhetsnycklarna och vilken organisation som är bakom med mera enligt det vi tidigare presenterade då. Och på samma sätt måste Skolverket för sin server i digitala nationella prov även definiera det på sin sida. Detta medlemsmetadata ska ju upp sen till federationens centrala metadata. Och sedan listar ihop alla medlemmar i federationen och sedan aggregerar och publicerar, signerar den och publicerar ut den då. Varje medlem hämtar sedan federationens centrala metadata regelbundet för att få senaste uppdateringar och nya entiteter som har kommit in. Med hjälp av detta så har varje skolhuvudman och varje tjänst kännedom om varandras tekniska ändpunkter, vilka certifikat som används och hur man ska etablera tilliten till varandra då. Så att det här metadatat sparas ju lokalt och även sina egna certifikatsstores uppdateras ju med de giltiga certifikatsutgivarna i federationen så att man kan lita på TLS-anslutningarna.
Okej, okay. Med detta gjort, med metadata färdigt, så ska klienten anropa DNP för att leverera information. Så att klienten anropar servern Space URI för att initiera TLS-handskakningen och servern svarar sedan med sitt servercertifikat och klienten ombeds presentera sitt klientcertifikat för servern. Servern kontrollerar sedan att klientens certifikat finns i den lokala databasen över betrodda certifikatsutgivare. Och det är då, som jag nämnde, baserat på federationens issuers. Alla certifikatsutgivare i federationen hamnar då i den lokala databasen över betrodda certifikatsutgivare. Klienten och servern beräknar sedan varandras certifikats public key pin och kontrollerar sedan mot federationens metadata att det stämmer. Servern identifierar klienten med hjälp av att hämta tillhörande entity ID för pinvärdet. Så att man vet ju inte som servern vem det är som ansluter. Man mottar ett certifikat från klienten och på något sätt måste man ju ta reda på vem det är. Så att man beräknar den här public key pinvärdet och sen söker man i federationens metadata efter vilket entity ID det är och därmed vilken organisation det är som ansluter. Därför är det ju förstås viktigt att public key pin bara får finnas en gång per entitet i federationen. Eller en gång i federationen. Det kan förekomma flera gånger per entitet så att säga. Om man exempelvis både är klient och server. Det går också. Servern fattar sedan auktorisationsbeslut baserat på entity ID. Och här kommer ju typiskt affärsavtal in och säger ja men okej. Skolhuvudman A vill ansluta till min tjänst, men vi har inget affärsavtal, så att nej, du ska inte först skicka någon information till mig, exempelvis. Efter auktorisationsbeslutet så är tunneln etablerad och informationen kan skickas, helt enkelt. Och det var en kort genomgång av hur man använder den här tekniken för att ansluta till en tjänst som digitala nationella prov. Lite resurser. Specifikationen för deras TLS-autentisering finns en gång på GitHub, så kom gärna med synpunkter där. Det finns en profilering. Utöver specifikationens krav så finns det federationsspecifika krav för kontosynk som finns publicerat på Skolfederations webbplats. Det finns även exempelkod på hur man kan konsumera federerad TLS-metadata i sin tekniska klient eller server. Som finns på Sambruks GitHub. Och vidare finns även då beskrivning av kontosynk. Lite mer allmän information på skolfederation.se. Och även Egil-klienten. En open source-tillämpning av SS12000 2018. Som kan användas för att leverera information som Sambruk. Föreningen Sambruk har tagit fram. Vi vill säga ett tack till NLNet och NGI Zero som har hjälpt till att finansiera framtagandet av den här lösningen. Så tack för det. Och sedan hade vi en frågestund där vi diskuterade olika saker gällande federerad TLS. Den informationen finns på Skolverkets hemsida än en gång. Så med det vill jag tacka för mig och vid frågor, hör gärna av er till oss på Skolfederation. Tack så mycket!